Jag har alltid haft en dragning till fjället. Det känns på något sätt som att lagen om att man får vad man förtjänar är starkare här uppe. Om man är oförsiktig så kan naturens krafter göra detta till en ganska ogästvänlig plats. Men om man istället ger allt och har en vilja att lära sig så kan fjället istället vara en av de mest givande platserna man kan befinna sig på. För även om det kan se kargt ut ibland så finns här mycket guld. Det är hjortron, det är ripor, kantareller, öringar och inte minst älgen. Det är vilt som jag är här för att jaga denna gång. Fjället är alltså ett skafferi av oanade mått för den som verkligen ger sig här. Och det har jag tänkt att göra nu. Ja, då har helikoptern åkt och nu är vi on our own. Yep. Tar du med dig mitt klivstycke förresten? Jäklar, det ligger i helikoptern. Men du, vi kör utan slutstycke. Hej, ska du leta rätt på en älg till Pierre? Ja. Men nu, vad vi först kommer göra nu, vi ska jaga det här partiet som vi ser här nere. Det? Ja, men vi kommer röra oss lite lugnt neråt nu och kikarspana. För det är ganska ofta vi hittar älg i fjällbörkarna. Så vi ska ta det lite lugnt, kikarspana och röra oss ner mot det partiet. Det är ganska kul att så långt vi ser åt alla håll får vi jaga. Och det är ganska långt vi ser. Så man kan kikarspana ihjäl sig här. Den där toppen som ligger i dimma längst där borta, det är norra spetsen på den här marken. Norra spetsen på den här marken, dit ser det ju oändligt långt ut. Jo, det är en bit. Ja, man kan väl säga så här att vi kom fram, vi har varit inne, det är inte mer än 30 meter dit. Nej, 35 kanske. Och det var en stor fin ko. Ja, vi kunde identifiera henne tydligt nu. Kokalv, vill du ta kalven härifrån kan du göra det. Nej, för sent. Kom, kliver fram. Ta kalven då. Vänta tills kon har gått fram. Om kon tar ett steg nu, ta kalven. Nej, för sent. Se om hon vänder. Hunden är bakom någonstans nu. Kan inte skjuta nu. Vänta. Ska jag ta kalven? Nej. Ta kalven nu. Ska jag ta kalven? Ja, ta kalven. Den är klar. Nu blev jag lämnad ensam här. För de ska hämta fyrhjuling så vi kan få ut den här älgen och
Ja, det är fint så. Få sitta här lite själv. Jag tror att du kan stänga av kameran, Kalle, för jag vill bara vara ensam i den här stunden. Förra året var ju Simon hitbjuden av Mackan. Och sa, Bokgott, han heter Mackan. Då satt han precis här borta och sköt 3 älgar. Jävligt roligt. 2 älgar på en dag här nu. Sen det finns hopp för oss stockholmare. Fast 202. Det här ska vara bra grejer, säger de. Här satt Caroline Bennington som vi lagade lite mat med här i höstas. Ett år avsnitt. Hon såg flera älgar. Av någon anledning så sköt hon inte, men det var en fantastisk soluppgång och morgon med så vackra färger och det var oktoberjakten liksom. Enligt uppgift ska även Marcus ha skjutit älgar. Och Simon. Och massan. Händer det så är det här det händer. Dag 3. Pass 32. Fantastiskt vacker morgon. Men jävligt kallt. Kommer räv här. Han kom in ganska nära, men precis när Kalle fick igång kameran då fick han syn på oss och vände. Sprang iväg. Sen sprang han ut längre ner här på myren. Kanske 100 meter bort, 80 meter bort. Och sniffade omkring ett tag. Det bevisar i alla fall en sak. Och det är att vi lyckas sitta här tillräckligt tysta och hyfsat
Strålande! 5+. Hej allesammans och varmt välkomna tillbaka till Jakt är jakt. Vi är i Jämtland, har precis släppt hunden och vi ska gå som hundförare idag på en mark där det finns väldigt mycket älg. Det här är magiskt. Jag går idag tillsammans med dig Micke och det känns bra för jag vet att du är rutinerad och du kan de här markerna som din egen bakficka så det känns härligt. Vad kan vi förvänta oss? Vad är best case scenario nu? Det är att han söker ut 500-600 meter nu och får tag i ett djur som han får arbeta med ostört. Så att vi kan vänta in det och sen smyga oss på när vi tycker att det är dags. Här har vi honom, huvudpersonen, Fenix. Och det ska sägas att jag har jagat med Fenix en gång tidigare och det var förra året. Fenix är en riktigt duktig hund. Så att alla förutsättningar finns. Det som är lovligt idag det är hondjur. Ensamma då såklart. Kalvar fritt och tjurar. Men inte tjurar mellan 11 och 19 taggar. Så att de måste ha 10 eller 20 taggar för att få lovlig. Ganska absurd sekvens. Vi står och pratar borta vid bilen. Och det kommer en stor älgtjur med skavlar och går över. Jag smyger bort här. Och kan inte skjuta den. För den är någonstans mellan 10 och 20 taggar. Definitivt. Jag skulle tippa, ni såg ju säkert på filmen. Men jag skulle tippa på att den var runt 16 taggar. Det där var mitt livsälg. Men regler är regler. Och man skjuter inte. Om man inte får. Färska älgspår. 24 taggar. Har du varit ute och sökt? Ja. Nu kör vi. Ta dem då. Hunden är ute och söker. Och vi väntar för en grundregel är att man inte ska gå på så jävla mycket. För då är risken att man bara stöter älgen så fort det blir upptaget. Man ska låta hunden söka ut. Surströmmingsmiddag, here we come. Vad fan är det där? Vad är ju älgarna? Har ni, på väg till jaktmiddagen här första kvällen så ser vi naturligtvis en 24-taggare och en till stor skovel och ko och dubbelkalv. Och det gör mig inte mindre sugen på morgondagens älgjakt. Jag kommer inte kunna sova natt. All right, dag 2 och jag är på skrämmande gott humör. Det är otroligt vilken dag vi har. Det är underbart väder, fin vind, fint allt. Och Micke är redan 100 meter före mig på väg in i skogen, så nu pinnar vi på. Nu är han på väg tillbaka. Nu får ni passa upp.
Hej Fenix. Då har vi skjutit oss en jämtländsk älg. Och det känns bra. Fenix, den fantastiska hunden som kom med älgjäveln förra året, kom med älg i år igen. Och vi fick chansen. Och det är klart att det känns väldigt bra. Ja, det är kul. Det är kul när det funkar. Det är kul när någonting man försöker med går i lås. Ja, Micke. Då sitter vi här med en älg. Ja, fantastisk start på morgonen. Ja, vilken Fenix sökte ut grej. 700 meter. Fick tag i den här, den fick lite vind av passkyttar. Vände tillbaks mot oss. Ja. Vi ställde oss lite strategiskt och där kom han ner. Vi avbryter sändningen för ett viktigt meddelande till allmänheten. Det här meddelandet är sponsrat och producerat av Jakt är jakt. Gillar du jakt, natur och vackra vyer? Yeah, djur och vapen. Hej på er! Som ni vet så har vi producerat jaktfilm sedan 2015. Det är absolut ingenting jag tänkt sluta med. Jakt växer och vår hemsida och medlemsklubb blir större och bättre för varje dag som går. Och för att slippa frågetecken kring det här så säger jag det ännu en gång. Alla våra avsnitt kommer ut på YouTube under högsäsong på söndagar helt gratis. Och när de legat där i 1 år, då hamnar de på hemsidan på jaktjakt.se. Så om du inte får nog av det som finns på YouTube utan vill fortsätta kolla på hundratals välproducerade jaktfilmer helt utan reklamavbrott så finns de på hemsidan. Det är även på hemsidan vi samlar rabatter, kurser, tävlingar med mera. Det finns helt enkelt någonting för alla som är jaktintresserade på jaktärjakt.se. Både Husse och Vove är lite trötta i benen. Så att Aska får faktiskt vila i bilen en stund. Och så tar jag ett pass. Pass 9. Förra såten var väldigt lång och strapatsrik. Inte så långt rent i det rena kilometer gångna. Men det var jättejobbig terräng. Det var blött och klafsigt och Aska fick upptag efter upptag efter upptag. Så det var mycket fram och tillbaka. Så jag är lite trött i benen faktiskt. Lite skönt att vara lite så här utschasad i kroppen. Men eftersom jag ska sätta mig direkt efter det här och köra bil i 3,5 timmar så tänkte jag att det är nog bra om jag inte är helt paj. Kommer en älg såklart. Det finns ingen älg kvar på licensen här. Självklart får man köra i pass. Tjena älgen. En älgtjur springer in i såten från 9. Pass 8, det kommer en älgtjur rakt mot dig. I det här avsnittet åker jag till Hamra i Gävleborgs län för att jaga älg tillsammans med Jakten för alla. Vad är Jakten för alla kanske du tänker? Jo, det får Jonas Johansson berätta mer om. Jakten för alla startade jag för 5 år sedan. Då jag fick lite frågor om hur det fungerade för mig som funktionshindrad och vara i skogen och jaga och så här och vad jag kunde tipsa om och hjälpa till. Och jag tänkte, fan det finns ju inget material, det finns ju ingenting som pratar om hur det är att jaga som funktionshindrad. Och då började jag på
dels starta min Facebook-sida då, som heter Jakten för alla, och sen försöker jag dra ihop lite jakter och grejer och få kontakt som här nu då med Sveaskog. Så vi ordnar lite älgjakter och ja, lite allt möjligt sånt där. Och så nu film och för att visa att det går att springa i skogen som funktionshindrad också. Mest för att kunna inspirera och hjälpa andra och komma ut i vår underbara natur. För det finns ingenting som läker så mycket som naturen alltså. Det är underbart att vara i skogen. Sen det här med jakten och fälla vilt och viltet till talldrick och alltihop det är ju en ren bonus, men det är ju fantastiskt. Det är perfekt väder alltså. Det har ösregnat i typ 2 dagar så det är bra fukt i marken. Och så har vi regnet rätt i näbben här, eller hur? Och inte jättemycket vind, men lagom lite, några sekundmeter. Det är skitroligt det här. William, en av passkyttarna, har skjutit på en älgko. Och det verkar som att det är skadeskjutet och hunden har ställt den och vi ska se om vi kan ta oss dit för att fånga av. Bra avslut där, grattis. Tack. Ska vi gå och gratta skytten sen också? Ja. Vad kul med William. Jag tror det var 2 veckor sedan som han fick sin licens. 2 veckor sedan. Helt otroligt. Vilken grej alltså. Ja, har man skjutit i jakt då är det ju minsta man får i en sån här. William, stort grattis. Tackar. Va, första storviltet? Ja, var det första viltet ever eller? Ja, det var det. Eller ja, alltså jag skjuter en orre har jag gjort. Men... Ja, okej. Ja, men första storviltet. Ja. Ja, men stort grattis. Berätta lite. Gick det fort? Gick det undan? Var det långt bort? Liksom? Ja, först så hörde jag ju på radion att Jonas berättade ju att det kommer emot mig. Och då så ställde jag mig mot en raka då. Och så tänkte jag att han kanske kom ut där. Och så hörde jag hur det började knaka en massa. Så då så kollade jag, då såg jag ju att då var hon ju där och höll på och härja. Och då i alla fall så vände jag mig om och då så gick hon ju åt det hållet mot bilen. Och då så ställde jag mig där och siktade och så kom hon ju ut där vid diket. Alltså, lite flyt ska man ju ha ändå, eller? Ja, verkligen. Ja, skitkul. Grattis, Ja, stort grattis. Tack. Dagens första sådd och älg är inte lagligt i sådd 1. Så, ja.
Om den har varit lovlig, det var lite långt håll alltså. Jag vet inte